Vilka tjänster tillhandahåller ni i den svenska skolan? Vi tillhandahåller säker inloggning med nya innovativa metoder, single sign-on och federation till alla tjänster inom Skolfederationen. Vad är unik med tjänst? Vi har ju varit med i Skolfederationen ända sedan början, så att vi har ju väldigt bra helhetsgrepp om hela konceptet egentligen. Vad ser du som den största nyttan med Skolfederation? I min mening så är det att det är enkelt. Det är enkelt för användarna, det är enkelt för administratörerna och även för teknikerna. Finns det någonting du tycker man kan göra för att underlätta skolans digitalisering? Ja, vi på Nexus jobbar mycket med att sprida kunskap om just Skolfederationen. Och det ser vi som nästa steg i att öka digitaliseringen i skolan.